som direkt konstform. Eller jag upplever ofta att för någon som publik, både när jag själv ser saker och när jag själv gör saker, det känns direkt i kroppen hos oss publiken. Det är ju inte några spelade känslor, allting är på riktigt. Och när vi står där i tunna kläder och häller vatten över oss, så känner folk det själva också. Det blir som en direkt body-to-body experience. Vi hade verkligen riktigt kläderna som vi skakade ut. Vi låtsades inte skaka ut, eller vi hade ingen ångmaskin eller något. Allting är på riktigt, och det är därför jag hade på med performance, för att det är på riktigt. Och det är en sån direkt kommunikation i det, när det är på riktigt, för att man... Det blir liksom inte intellektuellt att nu förstår jag att de låtsas göra det här. Eller liksom det handlar inte om att bara göra snygga knärrörelser eller någonting. Men jag gör faktiskt saker. Jag tror att just i aktionen så ligger det med det. Just en direkt kommunikation. Tillfrågade att arrangera något som hette Alla kan kultur. Så vi är någon slags brygga mellan människor som vill komma in i kulturen. Vi lär ut till andra organisationer om hur de kan skapa tillgång till kultur. Men vi jobbar också just med kultur som verktyg för att påverka samhället. Vi är DJs i Klubb Trubbel och grundare till föreningen Queens of Norrland, som 2012 släppte en bok. Det är en bok som handlar om kvinnliga förebilder och om att ta tag i sina drömmar och idéer. Som gymnasieelever som vi var då, var det väldigt mäktigt för oss att kunna göra det här. Ett projekt helt finansierat av bidrag och sponsorer med fantastiska samarbeten. Och vi tror, eller vi vet, att det är för att vi är i Umeå som vi har kunnat göra det här. Där kulturen är jättestor och människor hjälper varandra. Så lack på att bara duga ibland. När du vill ha lite kultur och sälja ditt land. Men i kultur ingår människoblod. Att sälja landet i gruvgamar, lika med mord. Ena sekunden är jag ingen speciell. Nästa någon som har det dåligt ställt. Sen ber du mig snällt. Kan du ha på folk direkt? Samtidigt som du vill vara politiskt korrekt. Lyft blicken från ditt fördomstugg. Se mig i ögonen om du vill fatta ett dugg. Du söndrar mellan grannar som lär sig leva bredvid varandra. Sprider lögner om min familj, mitt folk. Dina ord är en dolk rakt i ryggen på min kolt. Du säger att jag tar upp landets halva yta. Att om du ger mig rätt, så kommer blodet att flyta. Men du behöver inte ge mig någon fucking rätt. Rätten var redan min, från dag nummer ett. Det enda du ska göra, och öppna dina blå. Du ska röja ut på mamman vi vandrar på. Men du har nog tänkt med i debatten, den du känner över den i rabatten. Men du har nog inte gett med i debatten, det blir inte rasist för att kalla någon lappen. Men du har nog inte tänkt med i debatten. Vi är alla lika. Jag, du och blatten. Du vill vara auktoritär och musliter och kärn. Och färger ska se att vi är alla här. Vad livet vägrar oss, det skapar vi vår konst, skrev Hjalmar Bergman, författaren. Så låt oss då få vara öppna och lära av varandra. Vi människor växer och utvecklas av att möta olikheter, nya tankar, idéer och andra perspektiv.